Hej och välkommen till Vårdförbundets kongress 2014 den 5-8 maj här på Waterfront Congress Center i Stockholm. Under de här 4 dagarna kommer vi sända live direkt inifrån kongressen, precis som vi gjort tidigare år. Det som är nytt för i år är att vi kommer ha ett mer sammanfattande studiokongress där vi bjudit in särskilda gäster för att prata om höjdpunkterna och det viktigaste från varje kongressdag. Det är jag, Anna-Karin Ulander, som kommer vara era programledare tillsammans med min kollega Erik Westberg som ansluter imorgon tisdag. Idag är det den 5 maj och barnmorskornas dag, så jag vill börja med att skicka ett stort grattis till alla er barnmorskor runt om i Sverige. Jag vet att det kommer ordnas en mängd aktiviteter och man kan givetvis gå in och läsa mer om det här på Vårdförbundets hemsida. Programmet och hålltiderna för idag är att 13.00 så kommer vi sända direkt ifrån inledningstalet och öppnandet av kongressen där Cineva kommer hålla tal. Senare under eftermiddagen så tittar vi tillbaka på vad Vårdförbundet gjort sedan den förra kongressen 2011 var det. Och imorgon tisdag så kommer motionerna att behandlas. De är runt 20 stycken. Och det kommer ske åsiktstorg där deltagarna får gå runt mellan olika rum och diskutera det här. Med mig här så har jag Anna Magnusson. Hej Anna! Du är projektledare för kongressen här i år. Ja, det stämmer. För 2014 så är temat med sikte mot hälsa och helhet. Kan du berätta varför ni valt det här temat? Ja, men vid senaste kongressen så antog vi en vision. Och vi är ju vid halvtidsavstämningen vid den. Och vi tänker att den här kongressen är nästa steg för att uppfylla den visionen. Så därför har vi antagit det här temat. Så att hela kongressen ska vara en del i visionen. Låter jättespännande och bra. Jag tänkte på de här åsiktstorgen och utskottsbehandlingarna som kommer ske imorgon tisdag. Det är ju nytt för i år. Kan du berätta lite mer om det? Vad är tanken kring det? Ja, men förbundsstyrelsen bestämde sig väldigt tidigt för att kongressen skulle genomsyras av 4 stycken värdeord. Där delaktighet var ett ord, där transparens var ett ord, där öppenhet, eller ja, det sa jag ju, öppenhet. Ja, och sen har vi, vad är de mer? Hjälp mig. Ja, men vi vill i alla fall ha delaktiga ombud inför det. Att det inte bara skulle vara i plena diskussioner på det sättet. Så då fick jag i uppdrag att komma, ja, men inspireras eller ta hjälp av vilken ny metod skulle vi kunna använda när vi behandlar de här. Så då har förbundsstyrelsen beslutat att föreslå till kongressen att vi ska ha 20 stycken stationer där alla de motioner och propositioner som finns i handlingarna kommer att behandlas. Där man får fråga och diskutera med varandra. Så på utskotten så handlar det om att man ska prata med varandra och för att förstå vad det är som kongressen innehåller egentligen. Och alla de besluten som man sen ska fatta på onsdag och torsdagen. Det ska man diskutera på stationerna på Åsiktstorget. Sen när man är klar med på Åsiktstorget, om man nu blir klar och diskuterar de här frågorna, så går man in i någonting som kallas för utskott. Fokusdiskussioner och utskott, där man mer koncentrerat diskuterar det. Dels tar man ju upp det som man har lagt tilläggsyrkanden på stationerna, och man får ytterligare chans att fråga, och man får också chans att argumentera och diskutera mera de här frågorna som ligger uppe. Är det någon av frågorna som har fått större uppmärksamhet nu innan kongressen än någon annan som du vet? Ja, men självklart så är ju organisationspolitiska idén och stadgefrågorna är ju heta på det sättet. Man har ju under de senaste kongresserna, vad jag förstår, alltid diskuterat organisation och stadgar. Men nu är det ju som ett helhetspaket på det sättet. Så det är klart att det är heta frågor. Men jag har också förstått att, jag har aldrig varit med på någon kongress förut, men att alla frågor är heta på Vårdförbundets kongress. Alla medlemmar är väldigt engagerade. Engagerade medlemmar, det tycker vi om. Tack så mycket Anna för att du tog dig tid att prata med oss. Ja. Tack snälla. Vidare programmet för onsdag här, då fattar kongressen beslut och kongressombuden röstar om ny ordförande och vice ordförande.
Och sen på torsdag då kommer det vara val till ny förbundsstyrelse och vi i Studio Kongress vi kommer sammanfatta hela den här kongressen och även ha samtal där vi blickar framåt vad vi ska ta med oss inför framtiden ifrån de här dagarna. Det kommer finnas en rad gästtalare att gå och lyssna på. Bland annat så är Eva Nordmark från TCO inbjuden på tisdag klockan 1. Linda Aiken som är professor inom Nursing and Sociology vid Pennsylvania universitetet. Hon kommer prata om sin väldigt viktiga forskning kring hur omvårdnadsarbetet är viktigt för vårdens resultat. Och det är på tisdag klockan 15.30. Anders Ekholm kommer från Institutet för framtidsstudier och han kommer prata om framtidsscenariot empati och high-tech. Och det handlar om teknikens betydelse för en värdigare vård och det är på onsdag klockan 8.30 som det här sker. Även Sveriges jämställdhetsminister Maria Arnholm är inbjuden här att gästtala på onsdag klockan 1 så det får ni inte missa. Alla talen och de flesta av punkterna här under kongressen det kommer vi att sända live. Och det kan man gå in och titta på i efterhand på vår webbplats och på Vårdförbundets alldeles egna YouTube-kanal. Och alla är såklart välkomna att gå in och titta på det här. Och man kan även följa, om man inte kan följa livesändningarna. Det kommer finnas mer information på Vårdförbundets hemsida under fliken kongress. Vi hoppas såklart att alla på mötet här och runt om i landet vill twittra och instagramma. Och då ser vi gärna att ni använder hashtaggen VF-kongress så att vi kan se det direkt här. Nu snart så börjar ju kongressen här klockan 13.00 med inledning och öppnande av Cineva. Så vi ses då.